Steg 1. Ta fram information om kemikalieinnehåll i dina varor med färdiga formulär. Vi alla vet att det inte är helt lätt att börja jobba med att ta reda på vad för kemikalier som finns i olika material och produkter. Det finns en härva av lagstiftning att navigera sig igenom och tusentals olika kemikalier bara för ett utvalt material som till exempel plast. Så därför har vi på Substitutionscentrum tagit fram ett stödmaterial för att ta fram information om kemikalier i varor som du kan börja använda redan idag. I det här avsnittet så presenterar jag stödmaterialet, vad det innehåller och ger ett exempel på hur det kan se ut när du kontaktar en leverantör. Idag så behöver man tyvärr aktivt söka upp sina leverantörer för att få information om kemikalieinnehåll i material och produkter. I framtiden så har vi förhoppningsvis ett system där information om kemikalieinnehåll följer med hela leverantörskedjan från början genom exempelvis högre krav på transparens för kemikalieproducenter eller spårning av material med hjälp av till exempel blockkedjeteknik. Men vi är tyvärr inte riktigt där än idag. Så vårt stödmaterial kan användas i första steget för att börja arbeta med kemikalier och dina varor, och det innehåller 1. En sammanställning för övergripande lagkrav för varor och sedan även mallar för att 2. Kartlägga leverantörskedjan och 3. Riskbedöma produkter samt 4. Formulär som du kan använda för att direkt kontakta dina leverantörer, och de finns på både svenska och engelska. Det finns även en generell guide som beskriver hela stödmaterialet. En del produkter har produktspecifik lagstiftning som är exempelvis kosmetika, elektronik, leksaker, kemiska produkter och växtskydd. Tyvärr täcks inte det produkter i vårt stödmaterial, men vi rekommenderar Kemikalieinspektionen, en nationell myndighet, och deras rådgivning för mer information om lagstiftning. Våra formulär kan däremot direkt användas för produkter som exempelvis kläder, skor, möbler och fritidsartiklar. Och de finns för material som papper, gummi, glas, metall, sten, plast, textil, keramik, papp, stoppning, läder samt konstläder och trä. Så om vi tar en soffa som exempel så kommer den bestå av flera material, till exempel stoppning, trä, textil, men den skulle även kunna bestå av metall eller plast. Köper du in en färdig produkt så kommer du först behöva ta reda på vilka material som ingår i produkten, och för det så finns ett särskilt formulär som din leverantör behöver fylla i. Sedan behöver din leverantör sköta kommunikation med underleverantören för respektive material, och det är där det kan börja bli lite komplicerat. Men är det så att du direkt köper in materialen så behöver du skicka formulären till respektive leverantör för varje material. Som ett exempel så kan vi titta vidare på stoppning i en soffa. Börja med att fylla in namnet på materialen och på din leverantör för att undvika några missförstånd. I det här fallet så har jag då skickat iväg ett formulär och fått tillbaka ett svar om att stoppningen består av polyuretan. Nästa del i formuläret frågar efter eventuella behandlingar av materialet. Leverantören har fyllt i att stoppningen är behandlad med ett kemiskt flamskyddsmedel och att det heter Deca-BDE. Så, vi vet nu 2 saker om min soffa. Stoppningen består av polyuretanskum och den innehåller ett flamskyddsmedel som heter Deca-BDE. Men hur man tar reda på om vilka ämnen som är skadliga går vi igenom i steg 2. Och glöm inte att ladda ner vårt stödmaterial på vår hemsida. Men det är givetvis inte alla leverantörer som är särskilt måna till att dela med sig av information. Så det kan hjälpa att ta fram ett sekretessavtal för att visa att du är seriös och att ni gemensamt kommer överens om förutsättningarna för information ska delas er emellan. Kommunikation och goda relationer är något av det viktigaste när det kommer till att ta fram information om kemikalier. Förtroende byggs upp över tid, och det kan vara en del av din strategi att öka samarbete med de leverantörer som faktiskt är transparenta. I det här avsnittet har jag gått igenom hur du börjar med att ta fram information om kemikalieinnehåll i produkter med hjälp av Substitutionscentrums stödmaterial. I nästa steg så kommer jag berätta om 2 verktyg som du kan använda för att ta reda på mer om skadliga kemikalier i dina varor med ett praktiskt exempel.